hosta kvickt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Då gäller det att hosta kvickt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Bergis dig som hon vill åt. När Lisa säger att du är nog bäst och sedan frågar om du har någon häst. Då gäller det att dunsta kvitt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Då gäller det att dunsta kvitt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. När Pia frågar om hon har någon chans på dig, eller om du redan har en tjej. Då gäller det att dunsta kvitt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Då gäller det att dunsta kvickt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Då gäller det att dunsta kvickt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Då gäller det att dunsta kvickt som en iller. Annars kan du drabbas av tjejbaciller. Att mesa runt på tjejers vis, det är döden för varje kiss. Då gäller det att dunsta kvickt.